Vår nya medlem heter Alex. Ska vi ta och ringa upp Alex? Hej, pratar jag med Alex? Hej, detta är Alex. Vem pratar jag med? Härligt! Detta är Johan från The Etherum Code. Jag tog precis emot din förfrågan att gå med i vår inre cirkel. Wow, Johan! Jag kan inte tro att det är du. Detta är galet. Jag förväntade mig inte att du skulle ringa. Ja. Jag försöker höra av mig personligen till så många nya medlemmar som möjligt. Jag ringer eftersom jag vill hjälpa dig att komma igång med vår mjukvara så att du kan börja tjäna pengar omedelbart. Skulle det vara okej okay för dig? Wow, ja självklart. Jag kan fortfarande inte riktigt tro att det är sant, men jag lyssnar. Berätta bara vad jag ska göra. Men jag måste varna dig. Jag är inte så bra med datorer och jag har aldrig tradeat innan. Det är inga problem Alex. Om du kan följa instruktioner och klicka på de knappar jag ber dig att klicka på så kan du tjäna pengar med vår mjukvara. Det första jag vill att du ska göra är att dela din skärm med mig så att våra live-tittare kan se hur snabbt och enkelt det är att komma igång och börja tjäna pengar. Kan du se min skärm nu? Jag har öppnat mjukvaran och har redan satt in 250 euro. Perfekt! Då är du redo att komma igång. Ser du AutoTrade-knappen? Klicka på den nu. AutoTrade-knappen görs av mjukvaran Trader åt dig. 100 handsfree. Nu väntar vi ett par minuter för algoritmen att jaga upp och verkställa de mest lönsamma ethereum-traderna för dig. Wow, såg du det där? Mitt saldo gick precis upp till 301,34 euro. Det innebär att jag tjänade 51,34 euro på mindre än en minut. Hur är det ens möjligt? Det är bara att vänja sig Alex. Mjukvarans algoritm har en träffsäkerhet på 99,7 vilket innebär att den är extremt bra på att hitta de trades som har högst potential. Okej, detta börjar kännas galet. Mitt saldo gick nu upp till 368,19 euro. Är detta på riktigt? <laughs> ja, det är på riktigt, Alex. Och alla pengarna på ditt konto är dina. Detta fungerar som ett bankkonto där du kan ta ut pengar när du vill. Mina händer skakar just nu. Jag kan inte tro att detta händer mig. Min man kommer inte att tro sina ögon när jag visar honom hur mycket pengar jag har tjänat. Dessutom var det så enkelt. Till och med min sexåring hade kunnat göra det. Som du sa, behöver jag inte göra någonting alls. Det har du rätt i. Alla kan tjäna pengar på ett rum med vår mjukvara. Imorgon vid denna tidpunkt kommer du ha mer än 1500 euro på ditt bankkonto. Och 10 000 euro i veckan är nu din verklighet. Har jag några frågor? Jag vill bara säga tack Johan. Jag är en vanlig hemmafru. Detta är sannerligen livsomvälvande. Inte bara för mig, men för hela min familj. Jag vet inte hur jag kan tacka dig nog. Att bara se ännu en glad medlem räcker för mig. Det finns faktiskt en sak du skulle kunna göra. Varje år har våra medlemmar på The ethereum Code en årlig Mastermind-träff. Lova mig att du kommer i år. Den hålls redan om två veckor. Inget hade kunnat göra mig gladare. Skicka informationen på e-post och räkna med mig. Och, förlåt att jag avbryter, men mitt saldo är nu uppe i 402,33 euro. Detta är overkligt. <laughs> Alex, som jag sa innan, det är bara att du vänjer dig. Du kommer snart tjäna så mycket pengar att du kommer inte veta vad du ska göra. med dem Jag livestreamar fortfarande med nya medlemmar, men jag hör av mig inom kort. Vi hörs sen. Hej då, Johan. Allvarligt talat, tack. Och För nya potentiella medlemmar, därute, tveka inte. Ta det från mig. Jag är live bevis på att det inte bara är möjligt utan en självklarhet att man tjänar pengar med Etherum. Tack så mycket.